Laserstrålar skär genom luften och folkmassor bär paraplyer utan att det faller någon regn. Det ser ut som en VHS-kopia av någon dystopisk science fiction-film. Men bilderna är hämtade från dokumenterande YouTube-klipp från protesterna i Hongkong sommaren 2019. Utan att gå in i den aktuella politiska frågan, som initialt handlade om att demonstranter ville stoppa ett lagförslag som skulle tillåta utlämning av misstänkta brottslingar från Hongkong till fastlandskina, så går det att fundera över vad just ljusstrålarna från laserpekare och paraplyerna indikerar. En förståelse för arkivets makt. Medvetenheten bland demonstranterna om den teknik som används av kontrollerande myndigheter för att identifiera dissidenter med hjälp av övervakningskameror och face recognition-metoder. En teknik som bygger på maskininlärning som kräver ett arkiv, stora datamängder och jämförelse mellan övervakningskamerornas registrerade visuella utsagor i relation till arkivet. För att undvika att bli inskriven i arkivet och att identifieras med hjälp av arkivet användes paraplyer för att undvika att ens ansikte skulle registreras och laserpekare för att slå ut kamerorna. Exemplet är tillspetsat, men det öppnar upp för en förståelse för vad arkiven betyder. Men även när jag söker efter att ta del av de här YouTube-klippen så möter jag arkiviska frågor. Genom att vara situerade i samtidens digitala nätverkssamhälle är vi en del av en slags industrialisering av data och information. Shoshana Zuboff, som är professor i socialpsykologi vid Harvard University, har beskrivit denna struktur som surveillance capitalism, övervakningskapitalism, som definieras av att personlig data görs till handelsvaran för vinstdrivande aktörer. Aktörerna agerar i en ny ekonomisk ordning där människors erfarenheter, representerade av uppfångade eller frivilligt delade digitala spår, ses som gratis råvaror för kommersiella processer såsom marknadsföring, marknadsförutsägelser eller beteendemodifiering hos konsumenter. Zuboff ser övervakningskapitalismen som ett hot mot mänskligheten på samma sätt som framväxten av 1800-talets industrikapitalism var ett hot mot naturen. Teknikfilosofen Yuk Hui har resonerat om informationshantering i en tid av big data och algoritmreglering, och de aktörer som kapitaliserar på information är det tillstånd som Zuboff då kallar för övervakningskapitalism. I sin essä Archivist Manifesto från 2013 inleder han med att konstatera att vi idag alla är arkivarier. För att vi måste vara det. Vi har inget val. Han kommer fram till att för att kritiskt kunna förhålla oss till och utmana vår digitala och uppkopplade samtid behövs en specifik förståelse och kompetens. We must recognize that one of the main economic and political questions concerning the digital is the one of archives. Om vi ser till arkivhistoriska studier är resultatet entydigt. Arkivverksamheter uppkommer för att tjäna den som har makt. Och i arkivens djup är spåren av maktens röster, beslut, värderingar överrepresenterade. Och i den kunskap som kan erhållas ur arkiven finns en ojämlikhet kring vem och vad som synliggörs och utifrån vilka perspektiv. Men arkiven är inte bara en informationsresurs och kunskapskälla. Arkiven skulle kunna beskrivas som en maktteknologi i sig själv. Eller för att citera historieantropologen Anne-Laura Stoller, som i sina omfattande studier om nederländska kolonialmakten i Sydostasien under 1800-talet kom fram till att hon behövde betrakta arkiven not as sites of knowledge retrieval but knowledge production. Arkiven som condensed sites of epistemological and political anxiety rather than as skewed and biased sources. These colonial archives were both transparencies on which power relations were inscribed and intricate technologies of rule in themselves.
När Stoller vid millennieskiftet inledde sin studie mötte hon ett forskningsläger inom kolonialhistoriska studier som strävade mot att utmana de rådande övergripande narrativen genom att vända sig mot arkiven. Genom att läsa arkiven mot hårs, against the grain, och att söka andra röster, andras utsagor. Men ju närmare hon kom att studera arkiven, desto mer såg hon ett behov av att även delvis motsätta sig det rådande angreppssättet. By reading only against the grain bypasses the power in the production of the archive itself. Istället kom en minutiös närläsning av den koloniala maktapparatens arkiv att genomsyra hennes studies metodologi. Genom att utgå ifrån uppfattningen om arkiv som maktteknologi argumenterade hon för denna metod. Att gå in i arkiven, to read for its regularities, for its logic of recall, for its densities and distributions, for its consistencies of misinformation, omission and mistake, along the archival grain. Stollers angreppssätt kan vara fruktsamt för att förstå och analysera maktutövning och arkivens roll som en administrativ maktteknologi. Både i övervakningen av demonstranter i Hongkong men även i bevarade, materialiserade utsagor från det förflutna. Här visas en hyllmeter av så kallade lösdrivare akter från Göteborgs poliskammares arkiv från sent 1800-tal. Personliga uppgifter om människor som definierats som lösdrivare genom att tilldelas varning eller dömas till straffarbete. Lösdriveri var inte ett brott som någon kunde begå. Det var ett så kallat social crime, en status som någon tillskrevs på ibland godtyckliga grunder. Även om lagen definierade en lösdrivare som någon som saknade anställning och eller bostad, så var definitionen oprecis i juridisk mening och även i sin praktiska tillämpning. Men genom att registreras skrevs individer in i polisens arkiv och klassificerades som lösdrivare och kommunicerades vidare i andra informationsstrukturer i sin samtid och framtid som en särredovisad arkivserie i polisens arkiv. Genom den här administrativa tekniken reglerades medborgaren som politiskt subjekt och som potentiellt framtida historiskt studieobjekt. Här visas bilder från dokumentärfilmen De spränger i min stad i mitt hjärta, inspelad hösten 1964. Filmens syfte var att skildra de människor, den kultur, de verksamheter som var på väg att tvingas lämna stadsdelen Östra Nordstan i Göteborg när den stod inför en så kallad sanering. Bebyggelse som i många fall var över 100 år skulle försvinna, då i princip hela stadsdelen skulle rivas och ersättas med landets största köpcentrum och ett stort parkeringsgarage. Filmen är till stora delar nostalgisk och ser tillbaka på stadsdelens historia. En självklar del av denna är den stora utvandringen från mitten av 1800-talet till tidigt 1900-tal. Då mer än 1 miljon svenskar lämnade landet, framförallt för att ta sig till USA. 80% av emigranterna lämnade Sverige över Göteborg och i stort sett alla av dem passerade Nordstan på vägen från järnvägsstationen till tullpackhuset och de väntande fartygen. Sten Björild introduceras i filmen med titel och allt. Han var Göteborgs-Postens kulturredaktör. Han får här berätta om hur emigrationen gick till. Från att ångbåtarna tog över personsjöfarten på 1860-talet fram till Svenska Amerikalinjens start 1915 så reste emigranterna indirekt till USA. Framförallt över Göteborg till Hull på brittiska ostkusten, därifrån järnväg till Liverpool där man steg på atlantångare som tog emigranterna till New York. Och det var först med Svenska Amerikalinjens stora ångfartyg
från och med 1915 som direktlinje med reguljär persontrafik mellan Sverige och Nordamerika kom till stånd. Det här är en berättelse om emigrationens infrastruktur som har traderats i utredningar och forskning genom åren. Ett exempel är den omfattande emigrationsutredningen som genomfördes under ledning av statistikern Gustav Sundberg och redovisades i 21 band 1907 till 1913. I den står det: icke på årtionden har något utvandrarfartyg gått direkt från Sverige till Nordamerika. Några minuter senare i filmen visas en kort intervju med en polisman som varken introduceras eller namnges i eftertexter eller annan metadata till filmen. Han får frågan om hur det kom sig att Nordstan hade blivit ett tillhåll för lite vilsna och alkoholiserade gubbar, som filmen uttrycker det, och en plats med relativt hög kriminalitet och utanförskap. Som svar resonerar han om hur det han kallar för bondfångare och sådant kom dit redan under emigrationens tid och blev sedan kvar när emigranterna försvann. För att stärka sin teori avslutar han med en kort personlig berättelse om sin mamma som uppgavs ha emigrerat i slutet av 1800-talet. Hon har berättat för mig att hon bodde här på ett hotell på Postgatan. Hennes far låste då in familjen innan han gick ut på stan, för han vågade inte släppa ut dem. Och det kan ju tyda på att det var oroligt redan då. Vad finns det för möjligheter att med en arkivisk metod och ett mikrohistoriskt perspektiv låta det enskilda emigrantödet möta den stora berättelsen om den transoceana migrationen på 1800-talets slut? Jag bestämde mig för att söka uppgifter om polisens mammas emigration. Det försvårades såklart av att det inte framgår vem han var, vilket gör det omöjligt att ta reda på vem hans mamma var bland alla emigranter. Det enda som fanns att tillgå var en audiovisuell utsaga i form av en sekvens i en dokumentärfilm. Filmsekvensen där polismannen intervjuas har etableringsbilder. En gata som med tanke på filmen bör vara i eller vid Östra Nordstan. Ett husnummer, 28, och en polisskylt. En jämförelse med dagens gatuvy konstaterar att klippet visar Östra Hamngatan. Och i kommunalkalendern för Göteborg från början av 1960-talet går det att se att 2 av ordningspolisens enheter hade sin station just på Östra Hamngatan 28. I kommunalkalendern listas också alla polisbefäl vid de här enheterna vid namn, totalt 26 stycken. Men vi vet fortfarande inte om mannen i filmen är en av dem och i så fall vem det är. Den sedan decennier nedlagda tidningen Göteborgs Handels- och Sjöfartstidning har lämnat efter sig ett omfattande klipp- och fotoarkiv. Och där finns drygt 100 000 personordnade akter. Jag märkte att tidningsredaktionen aktivt hade samlat in och strukturerat information om polisbefälen i Göteborg som hade fått individuella akter i arkivet. Jag började söka efter akter för namnen i kommunalkalendern och den 20:e akten som jag öppnade visade fotografier på den intervjuade polisen. Han hette Sture. Med hjälp av hans namn gick det att söka vidare i andra arkiv, i registerkort kopplade till skatteregister, databaser skapade av släktforskare, kyrkoböckernas personregistrering, för att till slut få reda på att hans mamma, som hette Anna Elina, tillsammans med föräldrar och en yngre syster lämnade hemmet i Sörfors bruk utanför Sundsvall 1893 för att emigrera till Nordamerika. De återvände till Sörfors redan 2 år senare. Att Sture i filmen berättar om familjens vistelse i Nordstan indikerar ju att de lämnade Sverige över Göteborg. Och det gick därför att söka fram familjen i passagerarförteckningar i Göteborgspolisens arkiv. Där det går att se att de var på väg till orten La Crosse i Wisconsin. Men passagerarförteckningen innehåller en annan uppgift som var förvånande.
Där står att båten, ångfartyget Virginia, skulle ta de 509 passagerarna direkt till New York. Inte indirekt över England för vidare transport via järnväg och atlantångare från Liverpool. Uppgiften motsäger berättelsen från Sten Bjärhild och tidigare forskning. Och vid närmare studier så visade sig att Virginia var ett av den så kallade Skandia-linjens fartyg och att linjen 1893-95 förde tiotusentals emigranter direkt från Göteborg till New York. Det var det tyska storrederiet Hapag som hade etablerat Skandia-linjen. Anledningen var helt krasst det konkurrenskrig som pågick mellan ett fåtal storrederier grupperade i karteller på emigranttrafikmarknaden. Brittiska och kontinentala rederier försökte ta marknadsandelar, det vill säga migrantbiljetter, av varandra, och Skandia-linjens etablering var helt enkelt ett försök av det tyska rederiet att störa de brittiska. 1895 slöt kartellerna en ny överenskommelse, vilket medförde att Skandia-linjen upphörde och att migranternas biljettpriser direkt steg kraftigt. Särställningen som den enda linjen med direkttrafik mellan Sverige och Nordamerika utnyttjades flitigt i Skandia-linjens marknadsföring med argument om hur praktiska direktresor var i förhållande till de indirekta omständliga resorna över England. Men Hapag tycks även ha sett kulturella och språkliga aspekter som viktiga för att nå framgång på den skandinaviska emigrantmarknaden. Den uttalade regeln att endast skandinaviska passagerare befordras användes som argument i marknadsföringen som framfördes med en stundtals aggressiv etnonationalistisk ton, inte sällan riktad mot andra nationaliteter. Omfattande annonskampanjer i svenska dagstidningar innehöll budskapet "Res icke med andra ångare, varest alla nationaliteter sammanblandas, ryssar, polacker och irländare med flera." Broschyrer från rederiets biljettförsäljare beskrev fördelen med att Skandia-linjens passagerare, citat, ej komma i beröring med osnygga irländare, ryssar och polska judar, slutcitat. Retoriken kombinerades även med argumenten om direktresornas fördelar. Det skrivs bland annat: "Största obehaget med resan över England ligger där i att under vistelsen på de så kallade emigranthotellen i Hull och Liverpool varest hundratals individer av mänsklighetens snuskigaste nationer inlogeras varje vecka och där kvarlämna fullt av ohyra." Mediehistorikern Pelle Snickars föreslår att betrakta filmmediet som ett slags arkiv, där filmen, alltså rent teknologiskt, med hjälp av ljud och ljus har registrerat en avbild av det som objektivet och mikrofonen har fångat upp, oavsett om det rör sig om det iscensatta eller excesser. I fallet med De spränger i min stad i mitt hjärta går det med hjälp av arkivens kopplingar visa att filmen som arkiv innehåller sin egen motberättelse genom utsagor och spår som funktionell kan vidare kopplas. Men potentialen i en sådan metod är helt avhängig arkivens strukturer, gränssnitt och medieringar, vilket i exemplet visar sig hur en uppgift som initialt betraktades som omöjlig att följa upp ändå gick att ta vidare. Med hjälp av den arkiviska metoden och det mikrohistoriska perspektivet var det möjligt att låta ett enskilt migrantöde möta de övergripande materiella strukturerna som miljontals migranter mötte under det sena 1800-talet och de hänsynslösa aktörerna på en lukrativ emigranttrafikmarknad. Karteller, där kriget om andelar på marknaden påverkade de enskilda migranternas förutsättningar. Och hur de här marknadsaktörerna ställde migranter mot varandra när de kunde tjäna på det i en etnonationalistisk retorik. Den potential som arkiviska metoder kan bära med sig att utmana dominerande narrativ och möjliggöra alternativa historieskrivningar
har bland annat utvecklats av curatorn Maria Lind i en text där hon beskriver sitt arbete med utställningen Telling Histories vid Kunstverein München i början av 2000-talet. I samband med den skapades ett arkiv, bland annat genom insamling av material från allmänheten. Men Maria Lind beskriver också hur arkivet blev ett centralt begrepp för det kuratoriella arbetet, vilket bland annat tog sig uttryck i utställningens gestaltning. I arbetet med rumsligheten blev det, enligt Lind, viktigt att se till the chief quality of archives, namely their potentiality, as opposed to being fixed in a definite way of reading. Citatet beskriver arkivens utvecklingsmöjligheter som öppnar upp spår som leder till olika läsningar och kopplingsmöjligheter snarare än att fixera en berättelse som betraktaren får ta sig del vid utställningsupplevelsen. Angreppssättet förmedlar arkivet som genom fragmentariska spår möjliggör olika läsningar och tolkningar och öppnar upp för en förståelse för att gå vidare in i arkivet. Vi kan också lyfta blicken från exempelvis de handlingar jag sökte efter när jag ville få veta mer om Stures mammas emigration. Under 1960-talet placerade idéhistorikern Michel Foucault in arkivbegreppet som en central nod i sitt kunskapsarkeologiska projekt. Det går att tolka Foucault som att han riktar om fokus mot arkivet till en slags protokollisk nivå, där arkivet blir något annat än en samling dokument från arkivbildande verksamheter. För Foucault är arkivet lagen för vad som kan sägas, systemet som styr utsagornas uppträdande som särskilda händelser. Men också, som Foucault skriver, arkivet är också det som gör att alla de saker som sägs inte i det oändliga hopas i en formlös mångfald, att de inte heller skrivs in i en linearitet utan avbrott, att de inte försvinner enbart till följd av yttre slumpartade händelser, utan att de grupperas i skilda gestalter, kombineras med varandra enligt en mängd olika relationer, bevaras eller suddas ut enligt specifika regelbundenheter. Vi kan i Foucaults arkiv inkludera de agenser och tekniker för registrering, ordningssystem, gränssnitt som påverkar och avgör de arkiviska metoderna. Arkivets upprätthållande funktion som en administrativ maktteknologi i det nederländska kolonialimperiet. Dokumentärfilmsgenrens tillämpning av etableringsbilder. Förutsättningarna som Shoshana Zuboff och Juk Hui resonerar om för hur information systematiskt kan bearbetas och kapitaliseras på i vår samtid. Handelstidningens delvis visuella dokumentation av polisbefäl. Folkbokföringsfunktionen som kontrollerande nedskrivningssystem. Möjligheten att läsa arkivet genom arkivet.